veckan. Tack. Varsågod och sitt. Tack. Ja. Det där var ju en otroligt bra låt. Tack. Ännu en. Ännu en hit. Eller? Ja, det blev ju det. Ja. Otroligt kul. Den sitter ju direkt i skallen. Ja. Vi ska prata om det här med låtskriveriet lite senare. Hur du bär dig åt och så. Men först ska vi i alla fall konstatera att du är född i slutet av maj, ja. I slutet av 50-talet. 58, ja. Ja, Östra Ljungby, ja. Utanför Ängelholm. Ja. Ja. Och pappa Gösta var lantbrevbärare. Mm. Och mamma Ines jobbade lite senare på syltfabrik. Ja. Och tidigt så väckte du syrran med arier och sånt där.
Ja, alltså... Stod framför speglarna? Ja, jag har sjungit och spelat teater i olika speglar i mitt hem ända sedan jag var jätteliten. Ja. Så jag bestämde mig väldigt tidigt vad jag ville göra. Skulle du bli pedagog eller musiklärare? För musiklinjen startade då 1976 där. Nu är vi framme 1976. Mm. Det är när du hoppar in i Svalöv där, i musiklinjen. Det var tänkt att jag skulle bli, eller jag hade fått för mig att sångpedagog var bra att ha en utbildning i ryggen. Mm. Men när vi väl kom igång där så jag började sjunga mer och mer så fick jag så enormt stöd av andra elever där och lärare som tyckte att nej, gå fram, du ska fronta och sjunga. Mm. Liksom. Och, mm. Så jag, det skapade bra självförtroende där som sångerska och sen så ja, blev det så. Men det var väl lite strul då kan man säga va? Om man vill vara lite rolig kan man säga. Det var det, ja. Det var strulpojkarna, men när du började med strulpojkarna så blev det strul. Ja, det blev det. Verkligen. För det är inte länge sedan. Och då har du säkert vad som ska komma. Så vi börjar här. Strul, det är också Halmstads bästa rockgäng. Gyllene Tider får ursäkta, det har de råd att ta. Strul! Att det är såna gamla gömmor. Vänta bara, inte klart än. Okej. Okay. Nej men du, vi ska klara första frågan då. Vem var det som var annonser, programledare? Går någon? Vänta. Mm. Bertil i förnamn. Goldberg. Ja, visst är det. Det är Bertil Goldberg. Alldeles riktigt. Och när ni då, med strul då, så här, så det var ju så att ni gjorde en skiva. Som ser ut så här. Raritet. Och den är raritet. Det finns inte många exemplar ute. Kanske fem stycken. Innan det här någon gång så är du med tv mycket tidigare och körar med Gyllene Tider. Mm. Med blundar hela tiden. Ja. Hur kom det sig att du träffade dem? Alltså Per och Gyllene Tider delade replokal med Strul. Eller rättare sagt, vi delade replokal med dem. Mm. För att det var de som hade pengarna och hade... koll, om man säger så, i stan. Mm. Och i en sån liten stad, alla känner ju alla och det blir att man hjälps åt. Och... Mm. Så att det var genom replokalen, rättare sagt, som vi lärde känna varandra. Men du körade då bland annat då bakom Lasse Lindbom och Ulf Lundell och sådär. Och sen ser du med då så fick du ett skivkontrakt med EMI. Och vad innebär det där när man får ett skivkontrakt? Alltså, vad betyder det? Vad betyder det för en artist, för dig då, i det här fallet? Ja, då var det ju förstås något enormt att få som en soloartist. För att jag har ju tragglat i de här banden då, dels med Strul och dels med Mammas barn. Mm. Och så det var ju väldigt stort. Jag glömmer aldrig när jag skulle fatta beslutet och liksom verkligen skriva under det här. Mm. Och jag var i Stockholm och... ringde hem till min mor och frågade liksom, vad tycker du, är det här rätt nu? Och hon, ja det är det säkert, bara du inte hamnar i några knarknästen. Det var det enda oroligt för. Men alltså det är självklart att det var oerhört stort, för att jag var ju ändå, det var rätt sent egentligen, jag var ju runt 25 då, när det hände. Och sen hade jag ju turen att få en enorm stor hit och en av ofta kärlek som var första singeln då, som inte jag alls trodde på, för att jag tyckte den var så vek och svag, men nu förstår jag det, för den har betytt enormt mycket för så många människor. Så jag är jättestolt över den låten idag. Mm. Och då tror jag vi har den här, tror jag. Åh! För den ju doftar kärlek och hoppet blir till tro. När du blåser vindar som stillar sig. Stiger av när
Vad var den klänningen? Ja, alltså den klänningen, den hade Eka Nord designat, om du vet om det. Ja, då. Ja. Och hon var ju från Halmstad också, var vi ja. Goda vänner. Och hon var väldigt konstnärlig och det skulle vara mycket speciellt. Och sen när vi då gjorde det här tv-framträdandet så kom jag ihåg, min mor ringde till min moster och sa, vad tyckte du om Marie igår? Ja, men det är fruktansvärt, klänningen var ju inte färdig. Men det tyckte jag Erika Weva, det var ju fräckt liksom. Det var 80-tal alltså. Tidigt 80-tal. Paul McCartney då, han sprutade ur sig låtar. Han spottade ur sig låtar, både Beatles och som solartist också. Mm. Är det en sån här förmåga som du också har? Att du kan spotta ur låtar? Alltså, ibland är det faktiskt så, men det är väldigt sällan tyvärr. Just nu har det varit inne i en otroligt kreativ period. Både med Roxette och med mitt solo. Äntligen till exempel, senaste singeln, kom ju till så här snabbt. Och ibland är det så, då måste man verkligen ta vara på det. För det är en sån kraft och så skön känsla när det händer. Men jag kommer knappt ihåg vad het på morgonen. Liksom, du kan vakna på natten eller du jobbar på nätterna. Och ja, det händer faktiskt. Att, och då gäller det att spela in det fort som 17. Nej, jag skriver ner det då. Jag kan ju inte gå upp och gala mitt i natten. Men jag menar, skriver ni noterna då? Ja, både och. Både noter, ibland skriver jag liksom, harmonier och så här, man hör i huvudet. Så. Men du har gjort så fantastiskt fina låtar och bra texter. Och vi ska få se några stycken ihopklippta kommer jag. Det var från tre olika tv-program. Kan du nämna ett av dem? Jakob Stege, Efter stormen. Ja, visst. Jakob Stege. Ja. Och sen var det första var... Kulturbolaget. Absolut. Och sen sista var... Sista var... Söndagsöppet kanske. Nej! Nej! Du får rätt för det här fall för att du sa det, men det var blick från Klara Himmel. Jaha, okej. Hur och var och när och varför blev det Roxette? Hur kom det så att det blev Roxette? Dels först och främst på Pers och min vänskap. Mm. Det bygger ju på att vi är väldigt goda vänner och att vi har rätt så lika smak när det gäller musik. Att vi har fruktansvärt roligt ihop och skriver ihop ibland och ibland inte. Och liksom alltid sånt givande och tagande hela tiden. Vi lägger ihop våra bästa sidor. Så vi kände det från början att då kommer det ut någonting bra av det. Vi hade en stark kraft tillsammans. Men från början var det väl en hobbygrej kan man väl säga? Jo, visst. Jag var ju tveksam i början för, eftersom jag slog igenom då samtidigt med Sjunde vågen 1986. Och då formades Roxette också. Så att det var ju verkligen, vilket ben ska jag stå på? Vad ska jag satsa på? Och jag hade ju inte mycket stöd från vänner eller skivbolagsfolk alltså, som verkligen tyckte jag skulle satsa på det svenska. Utan det var egentligen jag själv som kände inom mig att du måste göra det här, det är rätt. Det kommer att bli bra. Mm. Så att det var ett stort beslut faktiskt. Mm. Men Neverending Love då, var första singeln. Jag tar det lugnt, vi ska dyka. Och det blev ju alltså en stor succé på kontinenten. Mm. Och sen var det lavinen sen var igång. Sen var det. Och ni hade då alltså en del listetter i USA alltså. Kan det bli större? Kan det bli större? Var det det du tänkte när du stod framför spegeln hemma? Att vi nu ska bli listet i USA? Men liksom, kan det bli... Nej, alltså, Joyride-turnén, det var ju verkligen toppen. Var toppen nådd, för det var en jättestor turné och då hade, det var fjärde ettan i USA, Joyride. Mm. Och
Det var vår första riktiga stora världsturné och det var ju fantastiskt. Det är en sån upplevelse som inte går att förklara. Alltså, för det var scen efter scen, liksom, man går ut och det är 50-60 tusen i publiken. Alla sjunger låtarna. Liksom, och vi sov i Chile eller vi var i Australien eller vi var i Tyskland. Eller, så det var helt fantastiskt. Och det går inte att förklara. Men vad är, alltså, om man då tänker så här, när man då är, ursäkta uttrycket då, när man är mitt i smeten då som du och Per var då med den turnén, då är det ju, det är limousiner hit och limousiner dit och det är säkerhetsvakter och det är galna fans och trevliga fans och folk som skriker och man står på scenen och man får, vilket ögonblick då i allt detta, i denna orkan, blir du lyckligast? Är det när du står på scenen och sjunger? Eller är det när du åker limousin? Det absolut lyckligaste ögonblicket, vet du vad det är? Nej. Det är precis sekunden när du sätter foten in på scenen och man bara hör bara alla bara skriker det. Om du hör 60 000 människor jubla, det är en sån kraft. Och liksom bara känslan av att varför vi sätter in vår lilla fot här, så vilken enorm känsla. Det önskar jag att alla fick uppleva, för det är nog det häftigaste, de sekunderna. Precis när man går på scen. Och sen när man väl är inne och är igång, då, är liksom, då går det in i någonting annat, då går det in i musiken. Liksom. Mm. Men det är en fantastisk känsla, det där första steget. Och det längtar man efter. In. Ja, det är magiskt. Ja, faktiskt. Jag förstår det. Vi ska se några låtar med Roxette. Kommer här. Listen to your heart. Otroliga skepnader. Det är ju tur att tiden går. Alltså, ja. Så man, herregud, kommer till sans, klippa av sig håret. Ja. Ja, det sista vi såg var ju från Cirkus, där han Roxette Unplugged, alltså MTV. Mm. Det var en stor ära att få göra det. Ja, det var fantastiskt. Mm. Jo, It Must Have Been Love då är ju en för filmen också, Pretty Woman. Mm. Med Julia Roberts och Richard Gere. Mm. Men då tänkte jag, Pretty Woman då, det är en låt som egentligen är skriven av en kille som sjöng den. Kommer du ihåg? Vad sa du? Pretty Woman är ju en låt. Egentligen som sjöngs av en kille som... Pretty Woman. Ja, just det. Roy Orbison. Ja, visst. Roy Orbison, alldeles riktigt. Ja. Roy Hodgson säger jag, men det är han som är fotbollsledare. Ja. Du har fått mycket priser. Rockbjörn och Grammys och allt sånt där. Och så har jag hört rykten om att du gömmer undan guldskivorna. Stämmer det? Eller har du satt upp dem nu? Ja, men det får inte plats. Det är så fruktansvärt mycket. Så, så många guldskivor? Ja. Nej, jag har faktiskt magasinerat det mesta. Jag har ju uppe klart givetvis alla mina svenska grejer och sologrejer uppe. För det är inte så mycket. Men allt som har med Roxette att göra är gigantiskt mycket. Så att då sparar man då vissa. Ja. Som är, till exempel, vi har fått en fantastisk stortalare. Det står bara att vi har sålt över 30 miljoner. Så då, 30 Jenny, miljoner. Det är ju rätt okej. Det tycker jag är värt en applåd. 30 miljoner. Det är fantastiskt. Ja. Sånt är kul också. Ja. Du står och pekar på den sen. Det kommer en folk sen. Din far Gösta sa ju så här, stå med fötterna på jorden. Mm. Och så. Har du, tycker du själv att du har lyckats hålla den här? Så ska jag säga vad jag tycker. Jo, men vad ska jag säga? Jag är ju väldigt... alltså, även om man går igenom en sån fantastisk framgång som jag har varit med om, så är man ju innerst inne och förblir ju alltid, eller en stor del av en är fortfarande den lilla flickan från Östra Ljungby. Det är ju så. Tack och lov. Mm. Så det kan man ju inte bara förneka eller ta bort. Mm. Utan det gäller ju att ta hand om den. Ja. Och det försöker jag göra. Vi ska nu avsluta i alla fall och se ett sista avsnitt, eller sista snutt ifrån Polarpriset. Seems I've been running
dreams I've been running all my life, all my life, all my life, like watercolors in the rain. Watercolors in the Marie Fjällström, jag tyckte det var jättekul att du ville komma till oss i söndagsöppet och dela med dig av din tid och hoppas att det går bra för dig i framtiden. Mina damer och herrar, Marie Fredriksson! Tack. Tack. Tack.